Vi knäpper händerna och ber. Ja, så tackar vi Herre att du låter oss samlas också idag. Vi tackar för att du har gett oss ditt ord. Genom det ord vi kan lära känna dig. Vem du är och vad du har gjort för oss. Så ber vi Herre om hjälp att kunna se och höra idag. Amen. Jag ska läsa dagens evangelietext och då hoppas jag att ni lyssnar noga. Särskilt när Jesus berättar om personerna i den här liknelsen. Och så kan ni jämföra er själva med dem kanske. Vi läser från Lukas 10 och 23. När de var ensamma vände sig Jesus till lärjungarna och sa: saliga är de ögon som ser det ni ser. För jag säger, många profeter och kungar ville se vad ni ser men fick inte se det. Och höra det ni hör men fick inte höra det. Då kom en laglärd fram och ville snärja honom och frågade: mästare, vad ska jag göra för att få evigt liv? Jesus sa till honom: vad står skrivet i lagen? Vad läser du där? Han svarade: du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela din kraft, av hela ditt förstånd och din nästa som dig själv. Jesus sa till honom: du svarade rätt, gör det så får du leva. Då ville männen försvara sig och frågade Jesus: vem är då min nästa? Jesus svarade: en man var på väg från Jerusalem ner till Jeriko och råkade ut för rövare. De slet av honom kläderna och misshandlade honom. Sen gav de sig av och lämnade honom där halvdöd. En präst kom händelsevis samma väg och när han fick se mannen gick han förbi. På samma sätt var det med en levit. Han kom till platsen, såg mannen och gick förbi. En samarit som färdade samma väg kom också dit. När han såg mannen förbarmade han sig över honom. Han gick fram till honom, hällde olja och vin i hans sår och förband dem. Sen lyfte han upp honom på sin åsna och förde honom till ett värdshus och sköt om honom. Nästa dag tog han fram 2 denarer och gav åt värdshusvärden och sa: sköt om honom. Och kostade mer ska jag betala när jag kommer tillbaka. Vem av dessa 3 tycker du var en nästa för mannen som hade råkat ut för rövare? Han svarade: den som visade honom barmhärtighet. Då sa Jesus till honom: gå du och gör som han. Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är evig sanning. Amen. Vad tänkte du när du hörde de här personerna i liknelsen? Kierkegaard, han säger att när du kommer till prästen som gick förbi den slagne, då ska du tänka att det är jag. Det är jag som går förbi den slagne. Och när du kommer till leviten som gick förbi ska du också tänka, det är jag som är leviten. Men du kanske tänker istället att det är du som är samariten. Jag vill ju inte någon människa något ont. Vi ska komma till mer om det här. Här är det 10:e kapitlet hos Lukas, och Jesus sänt ut de 70 som kommer tillbaka med stor glädje för den stora framgång deras verksamhet har rönt. Han har också uttalat sitt verop över Korasin och Betsaida som inte har omvänt sig trots alla under som Jesus gjorde där. Och så prisar han sin far som har dolt evangeliet för de visa och kloka, men uppenbarat det för de som är som barn eller som de eller de omyndiga som det står en del. Och omyndig eller var som barn, vad menas med det då? Är man lite naiv då? Nej, det är inte det. Utan det är en som behöver någon annan som tar över ansvaret för mig. Jag kan inte själv vara ansvar för mig. Och så sa Jesus till sina lärjungar: saliga är de ögon som ser det ni ser. För många profeter och kungar ville se vad ni ser, men fick inte se det. Och höra det ni hör, men fick inte höra det. Nu fanns det då en som inte tillhörde de omyndiga, som Jesu löfte om salighet inte gällde. För han tillhörde de visa och kloka. Det var en laglärd. Han visste och han kunde. Han kunde mycket han. Och så ställde han en fråga till Jesus. Det var väl mer en retorisk fråga. Han trodde ju säkert att han visste svaret själv.
Vad ska jag göra för att få evigt liv? Jo, han visste svaret. Jesus svarar ju med att fråga honom och han vet. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, hela din själ, hela din kraft, av hela ditt förstånd och din nästa som dig själv. Och så säger Jesus, gör det så får du leva. Men då vill han försvara sig lite. För han undrar ju, vem är min nästa? Det kan väl inte vara alla som är min nästa, då blir ju det här orimligt. Och så berättar Jesus om mannen som blev misshandlad av rövare. Det var ökentrakter runt palmstaden Jeriko. Och där höll en grupp rövare till. En dag när de spanade fick de se en man komma ensam på vägen. Han hade kläder, han hade packning med sig. Han kom från Jerusalem. Han var ju väldigt lätt byte. Han var ensam. Det här var hur lätt som helst. De dröjde inte med att ta det de ville ha. Och de tog allt, för de ville ha allt. Men så är det ofta så att människor blir arga på dem de har förorättat. Så det var inte nog med att de tog den de hade. De slog honom halvt medvetslös också. Så gör det ordentligt. Han kunde ju vara glad att de inte dödade honom. Nu hade de verkligen haft en lyckad start på dagen. Deras nästa han låg utslagen. Men så var det då du och jag. Vi är ju inga rövare, visst är vi inte. Vi vill väl inte lura av vår nästa allting. Men vi hoppas kanske på att ha någon nytta av vår nästa. Någon glädje av vår nästa i alla fall. Vi vill ju vara tillsammans med dem vi trivs med. Som vi får trivsel av. Det ger ju någonting till oss. Trivs jag inte med en människa, då kan jag bara lämna henne därhen. För då ger hon mig ju ingenting. Ingen trivsel. Jag kanske till och med talar om att jag vill inte ha något med henne att göra. För hon ger mig ingenting. Och så är jag precis som rövarna. De är inte heller intresserade i de som kan inte ge dem något utbyte. Vi sa ju förra söndagen att Guds barn, de skulle vara heliga, de skulle vara avskilda. De skulle vara avskilda att leva ett annat sätt än de som inte är Guds barn. Och så säger Jesus, jag säger älska era fiender och be för dem som förföljer er. Då är ni er himmelske faders barn, för han låter sin sol gå upp över onda och goda. Han låter det regna över rättfärdiga och orättfärdiga. För om ni älskar dem som älskar er, vilken lön får ni för det? Gör inte tullindrivarna också det? Om ni bara hälsar på era bröder, vad gör ni för märkvärdigt med det? Gör inte hedningarna också det? Var också fullkomliga som er himmelske far är fullkomlig. Nu kom ju då prästen och leviten gående där. Och nu var det ju så att den slagna han kunde ju inte ge dem någonting. Och de hade inte gjort den slagna något ont. Och vad rövarna hade gjort det angick ju inte dem. Det är dumt att lägga sig i det man inte behöver. För det är inte säkert att det är så lätt att dra sig ur det sen. Det har vi ju senast sett i Afghanistan. Hur svårt det har varit för amerikanerna att dra sig ur det de har lagt sig i. Vi kan ju låta den här världens rövare sköta sig själva. Och ska vi lägga oss i alla som råkar illa ut av djävulen som inte kan hjälpa sig själva. Vi har ju vårt eget att sköta. Som prästen och leviten. Vi har vår gudstjänst att sköta. Och så har vi ingen extra åsna att vara till den här mannen, till någon annan. För jag behöver ju nämligen den här åsnan själv som jag har. Och det är så att ska jag hjälpa min nästa, då måste jag offra någonting av det jag behöver själv. Och prästen och leviten, de behövde det de hade själva. Men de hade väl säkert medlidande med den slagna som låg där. Det kan väl hända. Samariten, han räddade den slagna halvdöde mannen med det han själv hade och det han själv behövde. Han fick rida på hans åsna och så vidare. Det är Jesus som ger oss som är slagna av djävulen, som är frånrövade allt, frånrövade Guds rike. Han betalar allt vad det kostar att rädda oss.
och det kostade honom precis allt han hade. Men nu tillbaka till Kierkegaard. Jag är prästen och jag är leviten som gick förbi. Kan det vara så? Är det du som är prästen och leviten? Jesus han säger att vad helst vi har gjort mot en av hans minsta, det har vi gjort mot honom. Det var det Gud själv som prästen och leviten gick förbi där på vägen. Och jag själv har gått och förtalat Gud. Jag har kanske slutat hälsa på Gud. Jag har varit arg på Gud. Jag har lurat Gud. Jag har utnyttjat Gud. Jag har gjort det när han var min nästa. Och så är det jag som är prästen och leviten. Men så är det ju en annan bild som också är sann. Och det är att jag är den människa som rövarna har tagit ifrån allt och slagit medvetslös. De har tagit allt ifrån mig. Slagit med allt medvetslös så jag inte kan rädda mitt liv. Men Jesus är den barmhärtige samariten som räddar de omyndiga. Men det ska vi säga mer om i predikan och inte i inledningen. Vi ber. Ja, så tackar vi Herre att du är den barmhärtige samariten. Du kommer till dem som är slagna, som inget kan göra själva. Som är helt hjälplösa, de omyndiga. Ja, Herre, så tackar vi dig. Vi tackar dig för din barmhärtighet. Vi tackar dig också för att du har visat hur man ska leva ett liv här på jorden. Amen. Och så sjunger vi sång nummer 8 innan söndagsskolan. En laglärd kom fram och ville snärja honom. Han hade alltså inte någon uppriktig vilja att få ett svar, utan ett svar som han kunde snärja Jesus med. Och Jesus bollar frågan till honom själv, vad är skrivet i lagen? Och så får han ju höra svaret som vi sa, du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela din kraft, av hela ditt förstånd. Och din nästa som dig själv, och det är rätt, säger Jesus. Och så skickar han bort den här mannen med de orden. Gör det så får du leva. Med de orden sänder han alltså en människa mot evigheten. Han gör inte så många nutida predikanter. Talar om att lagen den klarar du inte av att hålla. Han skickar iväg honom med lagen. Gör det så får du leva. Ja, den som håller lagen han blir salig. Men den som inte håller lagen till 100%, den blir förtappad. Men han hade alltså inte ställt frågan med ett ärligt motiv. Men så blev han ju lite träffad och ville försvara sig om vem som var hans nästa. Man kan ju som sagt inte tänka att det är alla, för då blir ju det här omöjligt. Och så berättar Jesus. Och så läste vi i början, saliga de ögon som ser det ni ser. För jag säger att många profeter och kungar ville se det ni ser, men har inte fått se det. Och höra det ni hör, men inte har fått höra det. Det här sa Jesus till sina lärjungar. Och vad hade de sett och hört som inte andra hade sett och hört? Jo, det var ju frälsaren de sett och hört. Det var den barmhärtige samariten de hade sett och hört. Det var Guds enfödde son. De hade sett livets och frälsningens väg som Jesus hade visat dem. De hade hört orden från Herrens mun om hur en syndare kan bli salig. Hur en syndare kan ärva evigt liv. De hade sett vägen som går till himmelen. För Jesus har ju sagt att jag är vägen, sanningen och livet. Den vägen hade de sett. Den vägen som för människorna till himmelen. För Jesus har ju sagt att han letar ju efter det få som har gått vilse. Och sen bär han det ända hem. Vägen bär det ända hem. Det var det de hade sett och hört. Det var förmånen de hade framför andra folk. Och likväl, de som här har Kristus framför sina ögon, de ser inte så mycket som profeterna och kungarna gjorde i det gamla testamentet. Fast dessa såg de inte i kroppslig gestalt, i synlig gestalt. När apostlarna efter uppståndelsen läser och kommer ihåg det här ordet så kan de säga att vi såg ju, men vi var helt blinda.
profeterna och kungarna som ville se det lärjungarna såg. De var inte alls så blinda som lärjungarna. Men de ville gärna se det som lärjungarna. De ville se det gå i uppfyllelse som de visste det de profeterade om. Men så fanns det undantag bland profeterna som såg Abraham. Han såg min dag och var glad, säger Jesus. Men de andra fick inte se fullbordan av det de profeterade. Det lärjungarna hörde, det är ju detsamma som vi också kan få höra. Jag på allvar höra vad som ska till för att få evigt liv. Och vad är det de ser och hör? Jo, det är ju samariten i liknelsen. Och vi ska stanna lite inför honom. Hur besvärlig har inte resan varit för honom och vilket eländigt skick fann han mannen som blivit misshandlad av rövare. Han var ju nära döden. Vi vet vad Jesu lärjungar såg och hörde. De såg och hörde samariten. För det var ju det judarna anklagade Jesus för var. Du är en samarit och du är besatt av djävulen. Det var samariten som inte kom från deras egen krets. Han kom långt bort ifrån. Det står inte vilket ärende han kom. Men han kom till den som fallit i rövarhände. Han bara tyckte inte synd om honom och så likgiltigt gick förbi honom. Utan han tog också hand om honom. Varifrån var den här samariten? Jo, han kom från ett land långt, långt bort ifrån. Från himmelen. Där ingen synd och sorg kommit in. Han kom från de ljusa salar där miljoner änglar bor i en evig fröjd och salighet. Han kom därifrån där änglarsången ljuder från rena hjärtan. Där hade han sin tron från evighet hos fadern. Lyckligare än någon människa kan fatta. Men det var inte nog med det här. Blev kanske härligheten mätt. Började himlens glädje försvinna. Det var någonting som drog honom bort. Han måste göra en lång resa. För han såg ner på dig och mig med våra synder. Han såg på människan som var skapad till Guds avbild. De hade verkligen någonting. En rikedom utan like. De hade en gudslikhet. Men så kom rövaren och tog allt de hade. Och slog dem blodiga. Och lät dem ligga blödande, döende sitt blod. Och ingen hjälpte dem. Varken präst eller levit. Ja, även om de hade velat så kunde de ju inte. Det var bara en som kunde. Hesekiel berättar en lite annan bild hur Herren såg det. Han säger så här. Herrens ord kom till mig. Människobarn, låt Jerusalem förstå vilka vidrigheter hon ägnar sig åt och säg. Så säger Herren till Jerusalem. Från Kanans land kommer du och där är du född. Din far var en amoré. Din mor var en hetitisk kvinna. När du föddes skar ingen av din navelsträng. Du blev inte tvättad ren med vatten och inte heller ingniden med salt och lindad. Ingen såg på dig med så mycket medlidet att han ville göra något sånt med dig eller förbarma sig över dig. Utan man kastade ut dig på öppna fältet. Så frånstötande var du den dag du föddes. När jag gick förbi där du låg och såg det sprattla i ditt blod sa jag till dig där du låg i ditt blod. Du ska få leva. Det är en liten annan bild att beskriva samma sak som i liknelsen. Vår hjälplöshet slagna av rövaren. Denna syn som var följden av rövarnas härjning drog honom från himlen. Och ändå var den som blev misshandlad av rövarna just också hans egen fiende som hade kränkt hans lag och hans bud och varit olydig. Till denne kom han när han var i nöd. När han låg i sitt blod hjälplöst döende. Och ingen hjälpte honom. Den här bilden gav inte samariten någon ro i himlen. Medlidandet gav honom ingen frid i de eviga boningarna. Han drogs till någonting här nere. Något som drog så starkt att han lämnade de himmelska salarna. Det var vår synd och fördömelse som drog honom. Det var samariten som kom till oss när vi låg i vårt blod. Han förbarmades över oss när vi låg i vårt blod. När vi skulle dö den eviga döden. Hur lång var inte resan för honom och hur besvärlig. Han vandrade en törnbeströdd väg över berg och genom dalar. Barfota vandrade han. Han hungrade och törstade. Men hans enda tanke var att nå fram till den slagna innan livet slocknade. Innan det var för sent. Han gick många steg.
suckar över motståndet. Det var tunga steg med motstånd från syndare, men med vilket tålamod gick han inte och led. Och så gav han till sist allt till återlösning för alla. Så var han det lamm som bar världens synd. Hur tungt var det inte att bära den bördan, men han var tålmodig till sista. Han gav sitt liv och bad, Fader förlåt dem, de vet inte vad de gör. Ja, det var verkligen en tung, lång väg innan samariten fann mannen som var misshandlad av rövare. Men han fann honom och han fann oss, det huvudsaken. Han förbarmades också över oss. Du och jag som en gång låg i vårt blod så. Så dramatiskt beskrivs vår tillstånd som ofrälsta. Var fräls själ som har funnit frid och läkedom, den låg en gång i synd och död, med så många sår, så många dödande sår i hjärtat, högmodet så, fåfängligheten så, hatet så, vällusten så, otukten så, fiendskapet så, den andliga likgiltigheten så. Det var så många så som rövaren från helvetet hade åstadkommit i hjärtat. Så vandrade vi på vår egen väg, helvetets väg. Vi levde i världen mer eller mindre uppenbart, la synd på synd, fick det ena såret efter det andra, fler och fler, och så låg vi där döende. Vi var avklädda all rättfärdighet, lamslagna med synden, så att vi av vår natur inte kunde älska Gud och inte älska människorna. Vi hade ingen kraft att resa oss upp från synden och vandra efter Guds vilja, kunde bara ligga som halvdöda i synder och sucka. Det fattades bara att han skulle väntat lite längre, så hade den eviga döden hämtat oss. Då hade vi istället för att kunna vara här och glädjas över Herrens nåd mot syndaren, varit där nere i det yttersta mörkret från vilket ingen vände tillbaka. Jag tänker, vi tänker alldeles för lite på vad det har kostat den barmhärtige samariten att göra oss friska. För lite på nådens tid och hur nära det var att vi fick lämna denna värld utan läkedom. De flesta gör ju det. Ja, de såg den gamla rövaren djävulen gav och skulle ha fört oss i den eviga döden. Hur många själar skulle idag ha varit i fördömelsen där man gråter och skär tänder? Hur många hade ropat med den rike mannen i pinan till Abraham att han skulle sända Lazarus och droppa bara det yttersta av sitt finger i vatten och svalka hans tunga? Hur många skulle ropa och sända någon till hans släktingar för att vittna om dem, för dem, så de inte också skulle komma dit. Men de har Mose och profeterna. Det har vi också. Vi har Guds ord, och genom det kommer den barmhärtige samariten till oss. Han kommer med läkedom under sina vingar. Vi lever ju i nådens tid. Många ligger slagna av rövare, blödande döende i sitt blod här i världen. Men så tänker de att det är ju ingen fara, det går nog bra. För det är ju andligen, de är slagna, blödande och döende. Kroppsligen kan de ju vara helt friska. Och så tänker de, det är ingen fara. De vill kanske bara som den laglärde finna något fel hos Jesus. Hos den barmhärtige samariten, så de har en ursäkt för att inte ta hans ord och vilja på allvar. De anser sina blödande sår för vara tecken på hälsa och framgång många gånger. De ser på sina sår som de har fått av djävulen med stolthet och visar fram de här i världen. Vi ser det ju var vecka och vi tittar på nyheterna. Tänk om de andliga såren var lika verkliga, dödliga för alla. Mannen i liknelsen, för honom var det ju inget problem att se att han var döende och slagen. Han kunde inte resa sig. Saliga är de ögon som ser det ni ser. Se att ni behöver en frälsare. Se att ni är slagna av den gamla rövaren, djävulen. Se att ni är döende om inte den barmhärtige samariten kommer med läkedomen. Då dör ni den eviga döden. Men nu skulle vi också kunna tänka att den här slagna mannen var en riktig tjurskalle. Han var ju en jude och han vägrar att ta emot hjälp av en samarit. Då får det hellre vara. Gå och gör som han. Gör som den slagna mannen. Ta emot hjälp från samariten Jesus.
Det är just det som så många inte vill. För de vill inte erkänna sig slagna och döende och hjälplösa. De vill inte ge upp. Och profeten Jesaja säger i sitt 57 kapitel: på din långa färd blev du trött. Likväl sa du inte, jag ger upp, för du fann ny livskraft i din hand. Därför blev du inte svag. Så har många människor det. De finner ny kraft och så slipper de att ge upp. Många som vandrar med en kristen bekännelse. Man kan ju fatta nya beslut, nya företag, nya ansatser för att rädda sig. Ta tag i sig verkligen och så ska det bli bättre. Andra talar profeten Mika om, han säger att med bägge händer arbetar de för att det onda ska synas gott. Det ser vi också så mycket av. Människan är en tusenkonstnär att fly undan från Gud. Man får det onda och ser gott ut. Man flyr undan så man inte behöver hjälp från den barmhärtige samariten. På olika sätt går man sin egen väg, vägen till helvetet. Men invärtes är man slagen av den stora rövaren Satan och håller på att förblöda. Men går du och gör som han? Det var väl att göra egentligen som det barmhärtige samariten i första hand. Vem är då vår nästa? Den som behöver vår hjälp är vår nästa. Det behöver inte innebära att vår nästa vet om det. När Paulus i en syn såg hur de bara hur de kom över till Makedonien, så stod det ju ingen välkomstkommitté och tog emot dem. De blev piskade och fängslade istället där. Men det var där de behövde hjälp. Sen får vi säga att förhållandevis så är det ju inte så farligt om människor får lida ont här på jorden, om bara själen räddas. Men den tanken är skakande, att antingen så får du ner i det eviga fördärvet eller kommer du till den eviga glädjen. Det är bara det att välja på. Och som Jesus frälste oss så vill han att vi ska föra budskapet vidare, så Guds frid ska nå också andra hjärtan. Må så Guds eld brinna vår hjärtan så vi stannar vid den slagne som Satan har rövat allt ifrån. Häll olja och vin i såren. Låna ut vår åsna och för honom till värdshuset. Och vi läste att den barmhärtige samariten, han lämnade mannen på värdshuset till han kommer tillbaka. Och värdshuset är församlingen där vi får vara som i ett härberge, ett värdshus. På resan där vi ska vänta att Jesus kommer tillbaka. Låt så ingen föra dig bort från värdshuset. Men låt den heliga ande sköta dig så du blir riktigt botad. Botad från de sår som rövaren från helvetet har slagit i ditt hjärta. Och när du kanske tycker du är så svag och usel, så kom ihåg att du är i härberget för att bli omskött och vinna hälsa. Och därför har frälsaren inte kommit tillbaka för att hämta dig igen. Och han har själv betalat allt det kostar för oss. Nu kan det också vara någon som tycker att det här värdshuset är ju inte så fint. Nej, det var ju inget femstjärnigt hotell som han stannade vid samariten. Det var ett värdshus där man kan krya på sig. Låt oss så vara barmhärtiga samariter mot varandra. Älska varandra i värdshuset. Då ska vi sluta med att läsa dagens epistel. Mina älskade, låt oss älska varandra, för kärleken kommer från Gud. Var och en som älskar är född av Gud och känner Gud. Den som inte älskar har inte lärt känna Gud, för Gud är kärlek. Så uppenbarades Guds kärlek till oss. Han sände sin enfödde son till världen för att vi skulle leva genom honom. Detta är kärleken, inte att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Ja, vi ber. Ja, så tackar vi Herre att du kom och vann en försoning för våra synder. Att du läker dem så som den gamla rövaren från helvetet har sårat oss med. Att du kom Herre innan vi hade dött den eviga döden. Ja, så ber vi Herre om hjälp och likna dig Herre, att kunna hälla vin och olja i de sår som rövaren har åstadkommit i människor. Ja Herre, vi ber att vi inte skulle vara som
leviten och prästen som bara likgiltigt kan titta på nästan, som inte kan ge oss någonting, och så gå vidare. Jag vill be, Herre, sköt du om oss tills du kommer tillbaka. Amen.